ASMR någonting, tror jag. Jättestor. Hon gjorde någon grej där hon hade såna här, fast hon hade mycket större. Och de här, jag ser att de kommer liksom vilja lossna. Så vi får se lite hur det går. Jag kan få köpa andra till framtiden. Antar att vi sätter igång om du är taggad på den här videon. Så glöm inte att tryck tummen upp. Glöm inte prenumerera. Kör vi igång.
vi i nästa